Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Ja, ny vecka, nya utmaningar. Börsen inleder lite neråt efter Yellens tal i fredags. Så vi kommer att prata mycket makro här, men vi kommer också att prata om budet på Partnertech. Men vi börjar borta i Shanghai, där Yellens föregångare, säger man så, Ben Bernanke var och höll tal. Och då sa han bland annat: "There are no large mispricings in US securities asset prices." Och i samband med det vill vi gärna visa en graf som man kan vara lite taskig mot honom, som visar då S&P 500 jämfört med kopparpris, olja och amerikansk 30-åring. Och man blir lite orolig när man ser den här. Vad säger du, Lars Henriksson, valutastrateg på Handelsbanken, när du ser det här? Ja, tittar man på absolutnivåerna på den amerikanska långräntan, så är väl de i och för sig, tycker jag, ganska rimliga med råvarumarknaden. Och de stora prisskiftena som vi har haft sista tiden vad det gäller räntemarknaden har varit i Europa. Så att det där verkar hända lite mer saker. Mm. Är du orolig för värderingarna, Fredrik? Alltså, på bonds är jag orolig, framförallt i Europa. Jag tycker aktier är ett bättre tillgångsslag i dagsläget. Aktier är ett bättre kul, för då får vi fortsätta köra här. Men innan vi fortsätter ska vi visa ett litet grafpaket. Förra veckans graf kan vi väl säga är den här grafen. Det är Atlanta Feds BNP-prognos för andra kvartalet. Den låg alltså på 0,7 mot konsensus som ligger på 2,8. Och då får man ju lite ont i magen. Man kan skylla Q1 på strejk och väder och lite sånt. Men det finns ju positiv statistik också. Ja, alltså, en av mina favoritindikatorer, det är den amerikanska lastbilstonnaget. Och vi har en graf som visar hur det ser ut i sista mätningen. Och det är en kraftigt uppsving, upp 3%. Jag tror att det är alltså den högsta mätningen sedan 2011. Och en annan graf som jag också tar upp i det här sambandet, som också visar på styrkan, det är housing starts i USA, som kom också här nu. Och det är också superstarkt. Högsta noteringen sedan 2007. Så att jag börjar känna lite grann att det här bäsen som varit efter vinterstatistiken är just säsongsmässigt svagt. Och nu kommer det komma tillbaka. Så jag känner mig mycket mer optimistisk efter den här helgen vad gäller USA. Vad säger du? Ja, men, nej, men absolut. Nu är det ju så att vi fick ju en BNP-tal som var väldigt låga för USA. Och då räknade man ju in en väldigt kall vinter, hamnstrejk och oljeprisfall. Och oljan har ju varit en drivmotor i USA nu. Och där minskade investeringarna. Samtidigt fick vi ju en första, som du sa då, en svag del var ju konstruktionsindustrin, byggindustrin, och nu fick vi en väldigt stark siffra för april, så att det mesta tyder väl på att det kommer att vända väldigt mycket uppåt på andra kvartalet, precis som det gjorde förra året. Vi också inledde med en ännu strängare vinter och det gick rakt upp för andra kvartalet. Men vi ska prata lite bolag också. Vi ska inleda med dagens bud. Vi har pratat en hel del om kommande affärer och bud här i Börslunch, och idag kom det ett på kontraktstillverkaren Partnertech. Fredrik Skoglund, Partnertech. Alltså, nu köps de ut på löpande band här, svenska bolag, eller? Ja, men så är det nog. Jag nämnde tidigare att när kronan är lite svagare så får internationella bolag lättare att göra den här typen av förvärv i Sverige då. Och Partnertech har ju haft en tuff tid många år, men nu, om någon väljer att köpa dem nu, så är det nog också ett litet tecken på att det kanske är på väg att bli lite bättre. Kan det inte nästan vara så att man säljer bolag för billigt här då? Alltså, Partnertech har haft problem länge, nu kommer ett bud, men... Ja, det har ju varit en tålmodig resa för aktieägarna i Partnertech, men så kan det väl vara lite grann. Och det finns väldigt välfyllda liksom private equity-fonder, och som sagt, industribolagen börjar nu komma igång och göra förvärv på löpande band, för att ja, räntan är så låg, så vad ska de göra med pengarna? Vi ska titta lite på ett pajdiagram på Bure, hur stort det här var. För att Partnertech har haft, som du säger, en svår resa, så det har inte varit ett jättestort innehav för Bure eftersom det är så litet. Jag tror börsvärdet är bara knappt 400 miljoner för Partnertech. Men sen har de ju Micronic. Men sen framförallt har de ju Micronic som har gått fantastiskt bra. De kanske kan välja att göra lite fler affärer här. Nu ökas ju inte kassan så mycket för att man säljer Partnertech, men de har ju ändå en kassa på nästan 25% om man räknar med onoterat också. Mm.
Nej, men det är ju, om man tittar på deras portfölj så är det en stor blandning. Micronic har ju varit, hade det tufft tidigare, men sen har kommit tillbaka med raketfart så att säga. Också påeldat av att dollarn har blivit stark. De säljer ju dollar. Men det är både högt och lågt bland Bures innehav. Och Partnertech har väl inte varit några av de stjärnorna än så länge. När vi är inne på, som du säger, det finns välfyllda kassor och också att amerikanerna har ju väldigt mycket att handla med sin valuta, så har vi en graf på utländskt ägande i small cap versus i large cap. Där kommer den. Och det är ju någonting som man verkligen ser har gått upp. Ja, och ska man säga någonting om det här så de stora bolagen i Sverige, alltså verkstadsindustrin, de är ju välkända i hela världen. Där är vi en ledande position, så där har internationella ägare hittats sedan tidigare. Just nu de sista tre åren så tror jag ökat utländskt ägande beror på att den nordiska konjunkturen är mycket mycket bättre än den i Europa. Och sen också bland för amerikanska och brittiska investerare så är det också så att man kanske inte har velat köpa aktier i euro för man varit orolig för eurokursen då. Då är de nordiska valutorna krona och NOK kanske lite bättre att investera i, och vi har bättre konjunktur och bättre bolag här, så att, vi pratade lite grann om Sandvik förra veckan och just med andra det här för de, när Johan Molin blev ordförande, och han är ju utlänningarnas favoritsvensk. Så det var ju, jag tror det var Johan Thorén som var här och pratade om att han trodde liksom att nu skulle vi se utlandsägandet kommer, för den har ju gått ner i Sandvik, att den skulle öka. Och det brukar ju vara en väldigt stark indikator på hur man ska köpa aktier. Det är inte säkert det sker bara för att Johan Molin kommer dit. De känner, investerarna känner ju Sandvik väl, men han har ju ett otroligt starkt förtroende, absolut. Så och inte... har varit en högt fantastisk resa. Resa. Och utlänningar har gillat den. Ja. Vi ska prata ännu lite mer makro, så vi ska gå vidare. Janet Yellen säger att hon prisar en höjning av räntan i år, och marknaden verkar tro någonstans kring årsskiftet. Men en sak är klar, och det är att räntehöjningen i USA kommer före den i Europa. Och som vi ser på den här grafen så har prissättningen för en räntehöjning i Europa har ändrats väldigt kraftigt på slutet. Nu tror man alltså att Fed kommer att höja någon gång kring årsskiftet, men framförallt då att ECB kommer att höja redan i oktober 2017 och inte som man trodde bara för någon månad sedan i januari 2020. Vad säger du om det här, Lasse? Ja, men det är en snabb förändring. Ja, det är en snabb förändring, och vi har ju sett framförallt att långräntan i Europa har gått upp väldigt snabbt nu på slutet, och det finns många tecken som tyder på att inflationen har bottnat ut i Europa, och det är väl det man börjar prissätta i räntemarknaden. Vad det gäller USA så finns det en liten diskrepans. Det verkar som de flesta analytiker tror på den höjningen redan i september. Mm. De flesta vi har haft här tror jag pratar om årsskiftet eller strax efter årsskiftet. Men tror jag nästan är konsensus som vi känner av våra gäster. Ja, ja. Men nu känns det ju att med tanke på att vi börjar få allt bättre statistik när våren och sommaren kommer, så kanske kommer börja prisas in att det kommer till det. Man vill väl se i USA att en bekräftelse i kvartal 2 statistiken att det verkligen har vänt, och utöver då new home sales och, som kom här senast då, man vill säkert se en förbättring på lönesidan. Ja. Det har ju varit en det kan säga största överraskningen egentligen i den här vändningen, att lönerna inte går upp i den takten som skulle motivera en räntehöjning. Vi har ju en centralbank till, vår egen här i Sverige, Riksbanken, som har möte ganska snart här i juni. Och där var ju Cecilia Skrings ute och snackade med journalister och var väl så här lite halv, vad ska man säga, avvaktande. De höll på att analysera de relativt svaga KPI-siffrorna. Mm. Första frågan, vad händer på nästa möte? Ja, alltså, om man... Måste det bli en räntesänkning? Nej, men alltså, om man med möte menar då det mötet här, det är ju mellanmöten man pratar om då. Så... Men då får du göra vad de vill egentligen. Ja, absolut. Och det har man ju betonat flera gånger att man kan göra. Men jag tror att det blev kanske lite fel i och med att man gjorde det här i samband med just ett sånt och egentligen ordinarie direktionsmöte. Och nu i måndags efter det mötet så betonade man ju att de här mötena, att man inte ska förväxla dem med penningpolitiska möten. Det är så att säga inte ett extra penningpolitiskt möte, utan det kan komma i sådana fall när som. Ja. Så jag tror, och just nu tror jag inte... Det var intressant att se förra veckan när Jocnik höll tal då på torsdagen. Förlåt mig, onsdag var det, va?
Hon betonade att valutainterventioner inte var aktuella i dagsläget. Och det är första gången man har tagit ett steg ner liksom, i semantiken vad det gäller då, att försöka få upp inflationen. Och efter det så har vi också sett en viss kronförstärkning. Men de har ju fått kritik för att vara, jag tror jag sagt förut, en av världens mest oförutsägbara centralbanker. Man kan förvänta sig vad som helst kanske. Ja, fast jag tror de signaler vi har fått här och även ett tal i fredagen är att några snara förändringar nu i den som marknaden ser ut, det tror jag inte är att vänta. Okay. Men vi har den här lågräntemiljön. Det kanske blir en räntesänkning eller inte, så det är i alla fall väldigt låga räntor. Många som sitter här hos oss pratar om att då ska man ha konsument. Man vågar inte liksom fortsätta satsa på svensk verkstad, för vi vet inte hur det går med dollarn. Vad ska man ha om man ska ha svensk konsument eller konsument överlag? Nej, men vi gillar ju konsumenten generellt. Och de som jag har pratat om tidigare, vi gillar ju Inwido, fönster, vi gillar Clas Ohlson, vi gillar Cloetta, godis. Det är väl tre bolag man kan nämna. Vi gillar även Husqvarna, mer på USA-temat, också konsumentrelaterat. Det finns många där i det segmentet som vi gillar. Det är många som har varit oroliga för Cloetta med Bengt Baron att han slutar. Vad säger du om det? Ja, men det kan man vara, men jag tycker snarare att om man tittar på deras peers så har de värderats upp 50%. Så rabatten på Cloetta nu är på all time high. Och nu, varför det? Nej, men det är ett jättesug på stabila bolag, alltså kassaflöden, och de här godis. Det är ganska stabil efterfrågan, så det är P30 på dem. Men varför har rabatten blivit så stor? Nej, Cloetta har inte hängt med. Okay. Så att, och där har, storyn har ju varit alltså att man ska göra mycket förvärv och växa. Det är ju, och det kommer ju den nya vd:n också fortsätta med. Men jag tror också att man börjar titta på Cloetta och inse att det de gör på lösgodis nu med Coop och det kommer öka lite tillväxten. Och det är väldigt stabilt. Bra, vet du vad? Vi ska gå vidare. I förra veckan, slutet av förra veckan, kom just Husqvarnas amerikanska konkurrent Deere med sin delårsrapport. Och den var faktiskt riktigt bra. Och någonting de framförallt lyfte fram, det var den amerikanska husmarknaden. Vi pratade om husmarknaden tidigare. Vi visade en graf på det. Busstarkt. Och Deere lyfte fram det i sin rapport, verkligen. Mm. Det här måste ju vara mumma även för Husqvarna. Nej, men det är det ju. Och det finns ju ett annat bolag som också gynnas av det här, Electrolux. Den har ju gått som en raket och Husqvarna har inte riktigt hängt med. Och tittar vi framåt så föredrar ju vi definitivt Husqvarna. De har ett jättestarkt management med Kai Wärn och nu och även då nya ordföranden från SKF, gamla SKF-vd:n Tom Johnston. Men samt om vi tittar på en kursgraf där vi kollar just Husqvarna och Deere. Nu är det mycket valuta som spelar in, men om vi tittar på den grafen. Varför ska man inte äga Deere istället? Den är ner, liksom. Ja, nu kan inte jag Deere i nu har de lite andra, men om man just tittar på om man gillar den amerikanska husmarknaden. Ja. Man vill inte ha valutaexponeringen och så pratar man med en svensk småbolagsförvaltare. Ja, men Husqvarna är ju lite grann. De har kommit från flera år av dåliga tider. Så deras marginal, de har mål att nå till 10%, men på sikt kanske de kan nå upp mot 12 eller kanske till och med upp mot 15% under flera år. Och den resan kanske de redan har gjort. Det här är ju mer en omstrukturering och en USA-resa då. Det känns ju som att statistiken från USA, om vi tror på säsongsmönster, kommer det vara fortsatt stark framöver inom det här segmentet. Och då borde rimligtvis ett bolag som Husqvarna och även Electrolux gynnas då. Det är någonting du håller med också. Absolut. Som sagt, nu har vi sett bara några få siffror från andra kvartalet, så det kanske är lite tidigt. Men indikationen är ändå att det kommer att vara starkt, mycket starkt andra kvartal. Vad är Husqvarna värt då? Alltså, de har ju uppvärderats från runt 40 upp till 65. Liksom. Men om de skulle nå 12 eller mer i marginalen, men då finns det ingen anledning till varför inte den ska kunna gå upp mot 100 kronor. Men det är en lång resa. Ja, jag får se. Det brukar gå fortare än man tror i sånt här. Det är stängt på många marknader idag, men vi fick ihop en sändning idag också. Vi är tillbaka i morgon 11:45. Vi ses då.